Vad bra det är. Ja, vad härligt. Tack. Tack Meja och Conny. Tack. Hur träffades ni? Oj, det var jättelänge sedan. Ja. Men jag har inte lika. Jonas Åkerlund festade något kanske. Ja, det var det fan med mig. 2000 någonting tror jag. Och nu har ni en peace konspirerat, en fredskonspiration tillsammans. Hur uppstod den med? Det är typ den enda konspirationsteorin som man fan ska tro på. Och så finns behov av. Ja, men eller hur? Ja. Det är ju lite, hela världen är ju helt, verkar vara så där. Allting är upp och ner. Det känns inte som det är, möjligtvis kanske på Island är det lite ordning så här, men annars så känns det som att allt just är Island. Så här shaky. Ja, men Island känns så här tryggt och bra för något. Men nej, det behövs nu jättemycket. Fred, positiva vibbar, bra musik på riktigt. Men hur hittar ni varandra musikaliskt då? Ja, men vi har snackat ganska länge om att göra någonting. Eller du har ju sagt förra gången, skulle jag göra något rockigt? Det hänger med. Det? Nej, men sen dök den här möjligheten upp och dra ihop det här inför några gig förra sommaren. Mm. Som var en cover-grej bara. Som vi bara liksom utgick från att sätta upp skönaste bandet liksom. Mm. Och sen har det redan lätt. Det låter som en bra utgångspunkt. Mm. Ni ser ut att gilla varandra där på scenen. Ja. Också. Ja. Mm. Men det är verkligen lekstuga. Det är där musiken börjar. Liksom, där det är... Men de bästa banden att bildas på en pub, har jag läst. Är det så? Det är en bra regel. Starta ett band på en pub. Och ha med många gitarrer också. Det är en annan grundregel. Ja. Nu var det en cover sista, men vi hörde ju tidigare också en av dina låtar. Mm. Som du plockade upp och skrev texten. Peace, Love and Understanding. Det är en ganska krävande titel. Ja, det är det. Ja. Den är extremt pretto. Hur kom den till den här låten? Nej, men jag skrev den i LA för massa år sedan. Och har hela tiden, liksom, som Conny säger, jag har hela tiden haft det här... Liksom, att jag vill sjunga mer och att jag vill utnyttja röstmässigt, så känns det som att jag i alfabetet har använt mig av kanske A till så här K. Men sen finns det liksom från K till Ö så här lite kvar. Jag har inte liksom hittat material där jag kan riva loss. Liksom. Så att där började vi att snacka någon gång för 1000 år sedan. Och sen har det varit så här till och från hit och dit. Men jag började... Är du på för bokstav nu då? Ja, jag vet inte än. Ja, T tror jag. Det är på god vägen. Men så där har det ju varit med gitarrmusiken också. Att den har varit, om vi jämför med 60-70-talet när musiken var gitarrbaserad, så har det liksom hämmats på något sätt. Det kanske är dags för att ta tillbaka scenen. Inte hemma. Nej, jag vet. Jag är på din sida. Det verkar vara så olika spår. Jag är ju då förknippad med poppen mycket. Och så här, popvärlden är ju en... Det är ju en... Jag vet inte, det är en... Det är ju som det är, medan rockvärlden... Nu har jag varit ute, senaste 2 åren har jag gästat med rockklassiker All Stars, så vi har kört med så här litet hobbyband där och fått så här mer smak. För det är så himla... Det är något som är ärligt och liksom naket. Det går inte att fuska. Man kan inte stå och liksom tänka på annat när man sjunger, vilket faktiskt har hänt några gånger att jag har gjort när jag sjunger. Du vet, det går på automatik bara. Men här måste hela liksom... Man måste allt med. Men du har ju ett världsarbete. Det har vi ju liksom sett tidigare i olika projekt som du har varit inblandad i. Men just den här låten, du skrev texten till den när, just under de här värsta dåden. Ja, alltså jag skrev ju låten. Peace, Love and Understanding skrevs för 100 000 år sedan. Och sen så när det här eländet hände på Drottninggatan så kände jag bara att men gud, den här titeln, nu behövs det här. Så då skrev jag om verserna. Så att det blev just den här första liksom... Med blom, när jag såg den här blombilden som var så vacker som gick på nyheterna, när man såg polisbilen som bara var täckta av alla blommor. Och då blev det så här, gud, det är det där som kommer att göra att vi kommer att kunna bekämpa all den här knasigheten. För att det finns människor som verkligen har ett annat mindset. Liksom. Och vi är väldigt mycket fler än de som håller på och sabbar. Liksom. Och musik är ett bra sätt att förmedla. Ja. Mm. Ja, vad händer framöver nu då? Vi ska ut och gigga. Vi håller på med bokar jättemycket på gång. Det har blivit, ifrån att det här har blivit eller varit så här lite, men nu spelar vi in en EP och sen så gör vi det här för att det är kul. Alla vill lira och vi har så himla roligt ihop. Men nu börjar det liksom rulla på mer och mer, så nu är det fullt drag. Det är jätteroligt. Mm. Vad roligt. Sen har vi ju våra andra grejer också. Ja, samtidigt. Absolut. Vi har ju, du har dina sologrejer och Electric Boys platta på gång. Och jag håller är på med mina Japan. Electric Boys på gång? Ja. Vi gör sådana pledge-kampanj, pledge music, så man kan
Man går direkt till fans och slipper man gå via skivbolag som tar alla pengar. Och ni, Japan igen, sa du? Ja, men ja, vi håller på med ett anniversary-projekt för Japan. I och med att det är, i år är det 20 år sedan Ollie Battermanni släpptes. Mm. Så att jag håller på med då ett litet så här, specifikt för dem där jag ska välja ut de största låtarna. Vad kul! Och det blir då en helt annan stil än det här. Kommer du få tonkatsu? Var det damm, damm, där i damm? Exactly! Ja. Ja, stort tack för att ni kom. Ja, du väckte liv i våra trötta själar här på morgonen. Superroligt att vara här, verkligen. Men vi måste nu avvika för att vi ska snart käka.